Tjena allihopa och välkomna tillbaka till vår kanal. Idag blir det en uppdateringsvideo. Ja, vi ska nämligen prata om vad kommer hända 2019. Då har vi massa saker till upp. Vi har barn och ta upp, nya YouTube-kanaler och ta upp. Vi har varför har vi faktiskt inte laddat upp någonting nästan under hela december. Under lång tid och hus. Ja, och vi ska prata hus. Men först tycker jag bara, vad har vi gjort under jul, nyår liksom? Vad har vi gjort? Ja, vad har vi gjort? Vi har inte gjort någonting. Alltså egentligen. Vi har bara dött och bara tagit det jäkligt lugnt. Conor har blivit jättebra på att laga mat. Har ju faktiskt lärt mig nu efter vad är det, 3 år med dig? Ja. Han har börjat lära sig matlagning. Han har lagat jättemycket god mat hela jul och nyår. Mm. Och jag har i princip bara streamat. Alltså jag har streamat nästan varje dag och bara spelat jättemycket spel. Men nu är vi tillbaks, det är det vi ska säga i alla fall. Mm, nu är vi tillbaks. Så vi tänkte uppdatera er om vad det är som kommer hända här och framöver. Emma har ju ett väldigt spännande projekt som är alltså i pipen. Vi har snackat om det här länge, men nu händer det. Nu händer det, äntligen. Som ni vet så streamar jag. Jag är gamer och har streamat att spel i 5 år nu. Alltså det är helt galet att det varit så länge. Men vilket fall som helst så har jag ingen YouTube-kanal. Eller jag har en YouTube-kanal, men jag har inte använt den. Så att nu har jag tagit tag i saken och ska bygga en monsterdator som jag ska kunna använda till att spela in videos där till den här nya kanalen. Mm. Tanken är med den här nya kanalen att jag kommer helt enkelt göra en gaming-kanal. Så vi kommer ha kvar den här kanalen som alltid. Ni kommer se mig här också. Men jag kommer också lägga till en gaming-kanal där jag kommer att spela spel med alla möjliga människor. Ja, dig och alla YouTubers som vi känner som vill vara med. Mm-hmm. Och jag kommer även fokusera massor på ett av mina stora intressen, teknik. Vilket är allt. Alltså, ge mig ett läppstift med en laserpekare och jag är i himlen. Till den här kanalen så letar jag efter en redigerare just nu. Jag har haft ute en ansöknings... Ja, men ett litet formulär helt enkelt som folk har kunnat fylla i för alla som är intresserade och som tycker det är kul med att redigera YouTube-videos här. Så att jag postar det i beskrivningen. Så vi håller på att kolla igenom alla ansökningar just nu, så inom, jag skulle säga senast februari, hoppas jag att vi kan ha svar vem som blir redigerare om vi hittar någon som vi gillar. Kanalen kommer att starta i februari i tanken, för att det är då som jag har hela min nya streaming och gaming och YouTube setup klar helt enkelt. Ja, men barn. Vi har väl börjat hinta lite om det i alla fall. Ja. Och vi har börjat inse, som sagt, jag tror jag har sagt det här någon gång innan, men vi behöver ett större hem. För att det ska kännas rätt att skaffa barn så kommer vi behöva ett hus, skulle jag säga. Vi lutade mot lägenhet. Conrad tyckte lägenhet. Lägenhet. Mm, och jag vill ha hus. Vi tänkte typ ett radhus. Precis, vi kompromissar det. Ja, men det räknas som lägenhet, men att det är fortfarande ett eget hus. Och det kommer ge oss tillräckligt med plats så att vi kommer få våra egna kontor. Gud vad skönt. Ja, alltså. Vi kommer få ett eget rum där jag kan streama och även rum för barn. Och grejen är att vi vet inte vart vi ska bo. Vi har väl 4 städer. Vi vill bo i närheten av Stockholm, där vi bor nu. Men det är extremt dyrt att köpa hus här. Så därför så har vi kollat på alla städer som faktiskt finns i Stockholms, ja men i närheten, typ 1 timme runt från Stockholm. Så vi har kollat bland annat på Norrköping. Ja, Norrköping, för där har vi mycket vänner. Vi har Lesvist, vi har Jocke och Jonna, vi har massor med vänner där. Uppsala, mm-hmm. Där har vi också massa vänner. Jumutumi bor där bland annat. Johan Matgeek. Ja, vi har Matgeek. Sen har vi funderat på Västerås. Jag kan typ ingenting om Västerås. Nej, jag kan säga att det säger mig inte mycket faktiskt, den staden. Nej, men det är tydligt, alltså det är inte så långt bort från Stockholm. Nyköping har vi också kollat lite på. Skriv jättegärna vad ni tycker om de här olika städerna. Vart ska vi bo? Vart ska vi börja kolla på hus? För att nu börjar det. Hörde jag på sig, nu hoppar vi över till Kasper. Den här lilla saken. Ja. Snodonan bara. Så är det så här, vi har ju tänkt att Kasper kanske behöver en kompis förutom bara en bebis. Ja, alltså grejen är framförallt om man ska skaffa barn. Alltså det kanske det blir en hel del uppmärksamhet också som går till här. Mm. Vi vill inte att han ska känna sig ensam. Och han har ju sina hjärtproblem som ni vet. Vi var och kollade hos läkaren och hans hjärtproblem finns fortfarande kvar. Det hade inte blivit så mycket sämre i alla fall. Och det var väldigt skönt att höra. Så att han får sin medicin 2 gånger om dagen. Han är ju sån helt underbar, väluppfostrad, fin liten kille och han förtjänar en bror eller en syster. Precis, och han skulle bli liksom en grym mentor då till den nya lilla hunden och jag bara liksom slänga över sina mysiga egenskaper till den. Och jag känner bara,
varför inte liksom. Jag kommer, har aldrig haft en valp innan. Ni som har haft en hundvalp, ni vet hur mycket jobb det kan vara och hur gulliga de är. Men han är bara van vid Kasper som är jättevältränad. Jag känner ju bara att jag kommer ju ha den här lilla hunden med mig överallt när jag går i fickan. Det är typ så jag känner, för de är så små. Ja, jag kommer få kämpa lite med att få den vältränad, tror jag. Så ni får skriva förslag på vad för hundras. Vad för hundras ska bli Kaspers nya bror eller syster, helt enkelt. Sen har vi ett ämne som ni har frågat jättemycket om, vilket är helt förståeligt av. Det är, vart har vi försvunnit? Varför har inte vi laddat upp så himla mycket den senaste, ja, i alla fall hela december skulle jag säga. Och sen också, vi ska inte vara så snälla. Det har varit perioder många gånger under förra året som vi inte laddat upp. Jag vill ju skylla det här egentligen på Emma. Vad är det jag gör då? Jo, jag hittar på ursäkt. Jag skyller på Emma att det är hennes fel. Skjuter fram på grejer, hittar på massa grejer varför jag inte kan ladda upp. Och det är varför bara... vi inte kan spela in. Ja. Jo, men jag har varit dålig, det får man ju säga. Nu är vi ärliga här, jag har varit sämst. Så kan man säga. På att ladda upp, men inte som människa. Nej, men jag blir besviken på mig själv, förstår du? Jag ser mig själv som dålig. För att jag har inte hållit det jag har lovat dig. Men det kan också, tror jag, vara att du sätter väldigt höga krav på dig själv. Ja, men det tror jag, absolut. Ja, för du måste sänka dem. Jag tror att det är, ja, väldigt höga krav. För att fixa det här så har vi faktiskt börjat schemalägga våra liv. Allt, alltså jag skojar inte. Vi har en, jag vet inte, men jättestor vit billboard. Nej, men typ tavla där vi har skrivit upp allting in i freaking detalj. Och jag måste bara säga att det är så skönt. Det är helt underbart. Det är typ det bästa jag gjort. Även om det är fett nice att bara leva för stunden och inte ha någon koll vad som händer nästa dag eller så här. Det funkar inte längre. Och jag kommer göra en video där jag djupdyker lite mer om mina problem. Varför jag förskjuter grejer och så här. Och hur man löser det förhoppningsvis. Jag hoppas verkligen att det inte bara är jag som är sämst i hela världen på det här. Det är lite jobbigt då. När vi ändå snackar om kanalen, videos. Jag har kommit fram till att lördag, söndag ska vi ladda upp. Men det är inte tillräckligt för oss. Nej, vi behöver hjälp. Vi vill fråga er, vilka dagar vill ni se att vi laddar upp? För vi har tänkt 4 videos i veckan. Precis. Nu, och det är det vi har lagt upp enligt vår schema och allting. Och vi vill veta, vilka dagar förutom helgen vill ni att vi ska ladda upp? Skriv jättegärna en kommentar och säg vilka 2 dagar förutom det vill ni se oss. Så då kommer ni få bestämma när vi laddar upp helt enkelt. Sen tänkte jag säga vad det är vi ska ladda upp för roliga grejer på kanalen. Det är nämligen så att vi har ju gjort jättemycket vloggar innan. Och vi känner att vi vill minska på det. Vi behöver liksom nya grejer. Jag vill göra saker på YouTube som jag faktiskt tycker är så här riktigt, riktigt roliga. Som att få tillbaka passionen. Så jag personligen ser fram emot att göra jättemycket storytimes. Jag har ändå åldern innan man säger så. Jag har varit med om ett och annat ganska galna saker. Så jag har mycket att berätta om. Och nu ni som tror att vi kommer sluta med vloggar helt, nej det kommer vi inte. Vi kommer vlogga när det är superintressant eller när vi liksom känner så här, det här är bra grejer att filma. När vi får feeling helt. Ja. Sen kommer vi göra lite, jag har massa roliga idéer, fler konspirationsteorier, challenges. Och som Emma sa, massa storytimes. Massa nya grejer kommer ni få se. Jag vill inte liksom spoila allting vi ska göra. Man vill inte ge bort sina bästa idéer. Och inte det heller, men... Vi har massor med idéer och ni kommer att få se en hel del saker på kanalen som ni inte har sett innan. Jag kommer också våga mig ut på djupare vatten än ni och göra nya saker som jag aldrig någonsin har gjort på YouTube. Det ska bli väldigt spännande. Det var allt för den här videon och jag vill bara säga ett jättestort tack till alla er som har prenumererat idag och 2018. Vi har alltså vuxit från 19 till... jag vet vart vi nu är. 90 tusen prenumeranter. Och det ska bli jäkligt kul att få komma och fortsätta växa kanalen ännu mer 2019, hoppas jag. Och nu kommer jag lova er en sak. Att 2019 kommer det bli det bästa året på den här kanalen. Vilken hype jag gjorde nu, älskling. Ja, nu är jag blivit alltså lite såhär. Okej. Nej, men det är klart att det kommer bli det. Mm-hmm. Och tyckte ni om den här videon, glöm inte att tumma upp. Prenumerera om ni inte redan gör det. Och kommentera något skönt eller någonting ni inte fattar. Eller får ni ha någon fråga till oss här nere. Och så syns vi snart igen. Ha det så bra allihopa.